Hösten är här och tv-tablån fylls med nya program. Årets säsong av Så mycket bättre har dragit igång och precis som tidigare år bänkar sig tusentals människor hemma i tv-sofforna för att se några av våra största stjärnor glänsa i rutan. I det andra avsnittet av Så mycket bättre 2023 är det Lasse Holm som inleder dagens tolkningar. Till lunchen berättar han för Jonathan Johansson att det finns en låt som drabbat honom lite extra, och det är jullåten som Jonathan sjunger tillsammans med Molly Sandén. Du har skrivit en låt som jag älskar. Jag är ju old school, jag älskar melodier. Och vet du vilken låt jag älskar, säger Lasse Holm till Jonathan Johansson. Jonathan har först ingen aning, men när Lasse avslöjar att det är en duett blir han helt chockad. Är det sant, säger Jonathan förvånat. Låten var till en början ett beställningsjobb. Jonathan Johansson hade släppt en skiva som inte gick bra rent ekonomiskt och hade precis blivit pappa. Ekonomin var obefintlig, så jag ringer mitt skivbolag och bara, hej, jag kan skriva låtar till Tobbe Trollkarl, jag gör whatever. Jag gör vad som helst. Cashen domtas. Det måste in. På något vis hörde Måns att Jonathan är öppen för att skriva, berättar Jonathan Johansson i programmet. Snart fick Jonathan en förfrågan från schlagerstjärnan Måns Zelmerlöw om han inte kunde skriva en jullåt till honom. Jonathan tog sig an uppgiften och redan dagen därpå var låten klar. Men Måns hörde aldrig av sig igen. Jag tänkte att han skulle sjunga den med lite glimten i ögat. Det är lite kul att rika Måns sjunger, It hasn't been a good year, till exempel, och skrattar.